Hej! Idag är det den andra advent. Här har jag en ljusstake som min mormor har gjort. Som ni ser så står det jul. Och det spelar ingen roll åt vilket håll man har den. Det står jul åt det här hållet också. Min mormor var en riktig konstnär. Hon målade, hon höll på med keramik, hon skrev dikter. Så varje gång jag tar fram min adventsljusstake så tänker jag på min mormor. Hon lever inte längre. Hon var född 1921. Så om hon hade levt hade hon varit 99 år idag. Nu ska jag tända det andra ljuset, för det är den andra advent idag. Jag blåser ut lågan. Så där, då är andra ljuset tänt. Den andra advent brukar vi göra knäck- och lussebullar. Nu ska ni få recept på knäck- och saffransbullar. När man gör knäck ska man ha lika utav allt. Jag brukar göra på 3 deciliter sirap, 3 deciliter socker och 3 deciliter grädde. Och så låter man det koka upp. Det kokar väldigt snabbt i början så man måste ha en väldigt låg temperatur. Det kokar väldigt lätt över så man måste ha kontroll. Om det kokar över blir det väldigt kladdigt. Det måste koka ihop i ungefär 20-30 minuter. Då blir det ungefär den här färgen. Då är det inte lika lättkokande. Nu har det fått en lite mörkare färg. Då höjer man sakta temperaturen. Jag höjer sakta temperaturen och nu kokar det inte lika häftigt. Knäcken är lite segare, lite mer trögflytande. Det här är mandel. Vi har ofta hackad mandel i knäcken. Så nu har jag hackat mandeln så att det blir mandelspån. När knäcken har den här konsistensen så börjar jag ta temperaturen på den. Den ska nämligen vara 130 grader. Det närmar sig. Jag rör hela tiden. Nu är det 128 grader. Snart är det klart. Nu blev det 130 grader. Precis den här konsistensen och den här färgen ska det vara. Då är knäcken klar. Då häller jag i den hackade mandeln och rör om. Jag tar bort kastrullen från plattan. Nu ska den inte bli varmare. Nu häller jag upp knäcken i knäckformar. Det går inte alltid så bra. Dessutom är det här supervarmt så man måste vara jätteförsiktig. Om knäckformarna ramlar är det lika bra att låta dem ligga kvar. Sådär, nu är knäcken klar. Nu ska vi göra lussebullar. Nu ska vi göra saffransbullar. De är så härligt gula. Smält först 200 gram smör. När smöret har smält, häll i 5 deciliter mjölk, 1 deciliter socker, 1 tesked salt, 0,5 gram saffran, fast jag tog 1 gram saffran för jag tycker om när det smakar mer saffran.
Värm tills det blir fingervarmt. Ungefär 37 grader. Smula sönder 50 gram jäst. Häll i vätskan i bunken och rör om. Rör i 8 deciliter mjöl och arbeta ihop degen så att den blir smidig. Nu ska degen jäsa i 40 minuter. Och då blir den så här stor. Häll ut degen och så bearbetar du den i några minuter. Man kan se små saffransprickar i degen. Nu har jag delat degen. Varje bit är 50 gram. 40 stycken. Nu rullar jag degen och gör som långa ormar utav dem. Sen snurrar jag i ändarna så att det blir en lussekatt. Man kan göra olika sorters lussekatter. Det här blir en jättestor lussekatt. Här gör jag en helt annan typ av lussekatter. Man gör först ett kors och så snurrar man i ändarna. Jag penslar först med helt vanligt vatten så att de inte är så hårda på ytan. Då jäser de bättre. Man brukar ha russin i och då sätter man dem där. Men ingen i vår familj tycker om russin, så därför blev det inga russin i de här lussebullarna. Sätt ugnen på 200 grader. Pensla bullarna med uppvispat ägg. Då blir de så där fint gyllenbruna. Bullarna ska stå 8-10 minuter i ugnen. Då blir de så här fina när man tar ut dem. Så där. Då har jag gjort knäck och lussebullar, lussekatter till jul. Man kan få tjuvsmaka lite innan jul, men det är bra om det finns kvar lite granna till julafton med. Nu har jag gjort knäck och saffransbullar. Det tar faktiskt några timmar, men det blir väldigt gott. Vi ses i nästa film. Hej då!